Hej, välkomna till Spyro Reignited Trilogy! I förhållande så klarade jag av banorna, vad var det? Det var Scorch och Metro Speedway. Idag ska vi gå in i Fracture Hills då, som är nästa bana. Så ja, vi hoppar väl in helt enkelt. Och så påbörjar vi nästa bana. Men först kommer en cutscene. Aj då, där var han elak faktiskt. Kan vi snacka med dig eller? Oh, hello there, Mr. Dragon. You're pretty cute for a quadruped. I wish I could take you on a tour of our temple, but a bunch of lousy earth shapers have encased it in stone. Ah, det är ju inte så trevligt. Men okej, vi har lite gems här. Kan vi rädda dig? Är han en get eller? Jag tror det. Vi försöker, ja sådär, nice. Vad, okej. Han verkar inte vilja säga någonting, men han sjunger eller spelar någon sorts musik ser ut som. Och nu händer det någonting med berget. Wow, det sprängs. Okej. Thank you for releasing me. There are still some more satyrs trapped in stone. Okej, då får vi väl rädda dem också antar jag. Men det blir väl inga problem. Hur många gems har vi här då? Vi har 400 gems som vanligt. Okidoki. Hur många orbs? 3 orbs. Nice. Det verkar vara en hyfsat lång bana då eller sådär. Så det blir väl bra. Vi kan göra lite så här. Jag funderar på om vi har någon har vi någon skill point här också? Ja det har vi. 3 laps of supercharge. Intressant. Då får vi väl försöka lösa det på något sätt. Jag antar att vi kommer få supercharge då snart. Men vi kan göra lite så här. Vad händer? Jag vet inte riktigt. Vi bränner träd. Men oj, what? Vad händer? Jag blir bränd eller jag blir uppäten. Men vi kan väl rädda honom antar jag. Boom. Trevligt. Då spelar han också lite musik. Det är någon sån här säckpipa heter de så. Jag tror det är ett alltså från Skottland möjligtvis. Eller Irland, inte helt säker. Han säger ingenting. Okej. Okay. Då så, vi kan bränna lite grisar, varför inte? Får vi ja, lite så här hitpoints eller så. Men vi ska se, vad ska vi göra här? Vi kan göra så här, boom. 10 gems där, 10 gems här kanske. 5 gems får vi nöja oss med. Där nere har vi en sån snubbe. Han är ju inte rolig. Kan vi bränna honom? Boom. Oj, det där gick bra. Okej, vi kan inte göra så. Då vet vi det. Vad ska vi göra då? Vi får väl typ... Ja, undvika honom tänkte jag säga. Det var inte så lätt faktiskt. Oj då. Det här var jobbigt. Nu ska vi se. Nu gäller det att vara försiktig här. För det är många som kan döda den här. Vi skulle kunna göra så här. Bam, bam. Ja. Så ska vi se om vi kan gå in i någon grotta här. Titta. Okej, det tar slut. Ja, nej, det var inte så roligt. Men hur ska vi döda dem då? Vi måste ju typ ha någon sorts kraft. Oh, supercharge. Det måste ju vara supercharge vi ska hitta. Då får vi leta efter det då. Men okej, vi kan ta lite gems här borta. Vi kan göra sådär så vi får lite hit points. Oh yeah. Vad ska vi göra egentligen? Vi kan ju faktiskt gå hitåt. Det gjorde vi inte. Man kan klättra upp här. Då har vi en gris. Och 10 gems. Titta där. Oj, oj, oj. Nu, nej. Oj, oj, oj. Vad händer? Jag kommer dö. Nej, jag kommer faktiskt inte dö. Men det var ju lite läskigt. Kan vi klättra upp igen på något sätt? Det borde väl gå om vi går upp här va? Känns som det. Men jag ser inte riktigt vart vi ska gå riktigt. Det känns lite... Ja, jag vet inte. Det är lite dumt alltså. Men ja, det där gick ju bra. Men alltså, kan vi göra någonting mot dem? Det känns inte som det va? Det är ju lite dumt. Men ja, vad ska vi göra egentligen? Vi får väl gå bort hitåt, tänker jag. Vi kan nog gå runt här ser det ut som va? Det skulle vi kunna göra. Då kan vi göra sådär, boom. Vi kan ta lite gems. Vi kan rädda dig. Tjena, tjena. 3 av 6 har vi här. Okej. Okay. Ja, vi fortsätter spela lite musik. Se om det här berget kan sprängas upp lite mer. Kanske det vore ju trevligt. Då kanske vi kan hitta supercharge där inne. Vem vet. Skulle kunna vara något sånt. Men det får vi väl se antar jag. Här kan vi gå upp. Vi kan savea. Varför inte? Boom, get wrecked.
Då ska vi se, här har vi lite mer buskar. Frågan är, vi måste hitta supercharge någonstans alltså. Det är ju det som är själva grejen just nu. Men ja, det vill bara fortsätta leta antar jag. Det är inte så mycket annat att göra så. Utan vi fortsätter leta, här har vi en sån. Trevligt. En liten get som spelar musik ytterligare en gång. Vi ska se om vi kan hitta två till. Ja, men vad är det nu som sprängs då? Det borde vara något, en annan del av berget antar jag. Det ser ut lite som ett slott faktiskt, om jag ska vara ärlig. Det gör det faktiskt lite så. Men jag kan säga att jag har köpt Crash Bandicoot Insane Trilogy nu på PC. Ni vet säkert att jag har redan kört det på kanalen på Switch. Men nu har jag det på PC också. Så det är ganska nice. Jag menar, det är 60 fps, det är lite snyggare grafik och sådär. Så jag kände att det var väl ändå ett bra köp när det var lite rea så här liksom. Så nu har jag kört lite Crash helt enkelt. Så det är ju kul. Jag har faktiskt 100% att första spelet igen. 100% att på riktigt den här gången. Förra gången så gjorde jag ju nästan allting. Jag tog alla gems och lite sådär, men... It's great to be free. Now there's only one satyr left to rescue. Nice. Men nu har jag även gjort alla time trials, så... Nu har jag liksom gjort allting man kan göra i princip idag. Jag har inte gjort platinum på alla, men... jag har gjort minst guld i alla fall, så det är nice. Men, tillbaka till Spyro! Reignited Trilogy. Här har vi någon. Tjena. Oh, a dragon. Perhaps you can help. My friend is locked in this room and lost the key. Do you know how hard it is to find a locksmith at this time of night? Break down the door. Okej. Det ska vi göra med med våran supercharge sen då, kan jag tänka mig. Men som sagt, vi har ju inte supercharge, så vi får väl leta reda på den först. Det är väl ett bra steg, tror jag. Men vi ska se, finns det någonting här nere? Där behöver vi 14 fiender, ser det ut som. Okej. Det är ju bra, men vi har ju inte dödat 14 än, så vi får väl vänta lite med det. Men vad är det här? Är det något nytt ställe på den sidan, va? Jag tror det. Ja, här kan man gå ner också, det är bra. Men okej, frågan är vart vi ska gå nu egentligen. Det är ett ganska stort ställe det här, alltså. Det är ett väldigt stort ställe. Men jag tycker vi fortsätter här uppe ett tag. Vi kan ju faktiskt döda dig. Och ska vi rädda den sista sån här Saturn då. Och då borde det hända någonting, kan jag tycka. Jag menar, det är ju den sista delen av berget som ska sprängas nu, tror jag. Så någonting borde vi få. Eller, ja, vi kanske får supercharge. Nej, det tror jag för sig inte. Det var ju där nere. Now that you have rescued all the satyrs in Fracture Hills, you ought to explore the temple. Aha, det är det som är grejen. Vi ska explora the temple, wow. Men det väntar vi lite med, för vi har ju lite grejer att göra här borta. Vi ska se. Det gäller ju att dodga de här snubbarna nu. Vi vill inte ha med dem att göra egentligen. Vem är du, är frågan. I've been experimenting with a new potion. I'd like to try it out, but the Earthshapers have made going out a bit difficult. Could you kindly offer me an escort? Escort the alchemist. Absolut. Great. Just keep those Earthshapers away from me, and I'll take this potion to Hunter. Okej, protect the alchemist from the Earthshapers. Okej. Det borde väl inte vara så svårt, men vi får se lite. Jag vet inte om jag kan göra så jättemycket. Jag menar, du dog igen. Så, jag vet inte. Det var svårt faktiskt, det var svårt. Men vi kan ju inte göra det här än, tror jag inte, utan vi får vänta lite med det. Men vi kan ta lite gems så länge, jag menar. Ja, det borde väl finnas lite fiender här uppe, kan jag tycka. Och det är ju det vi behöver just nu, vi måste ju döda, 14 fiender va? Så vi är ju ganska nära, men det är lite kvar. Men vi ska se nu finns det lite såna här. Bam, nice. Jag ser även lite gems där borta, så vi kan gå och hämta dem också. Men det känns inte som det finns så jättemycket fiender här, förutom de här Earthshapers då. Men vi kan inte göra någonting mot dem just nu, tror jag inte. Så vi får väl gå något annat håll, tänker jag. Oj, där var en sån, tjena. Nu fastnade jag här, okej. Vi borde nog, där är Hunter. Kan vi snacka med dig eller? Nej, ja, kanske. Just stand still, he says. I'll turn your boots to gold, he says. Oh, hi Spyro. You're a sight for sore eyes. I'd appreciate it mightily if you could locate that alchemist. He owes me a favor. Okej, ja. Det får vi väl göra. Vi har ju redan gjort det, men vi måste ju ha supercharge, tror jag.
Så, då ska vi se, här är vi tillbaks nu, ja. Då tycker jag att vi går åt detta hållet, för här tror jag det finns lite mer så här vanliga fiender, och det är ju precis det vi behöver egentligen. Vi behöver ju besegra lite fiender. Här är någonting. Det är en sån här, men jag tror inte vi kan göra någonting åt den än, utan vi behöver ju supercharge troligtvis. Men okej, lite mer gems. Det är mycket gems som bara ligger öppet så här liksom på den här banan. Men det är väl bra. Oj, nu dodgar vi. Nu sticker vi härifrån. Okej. Ja, jag ser inga vanliga där. Nej, det var en sån. Men alltså, det är ju inga vanliga fina här typ, vilket är lite dumt. För det är ju sådana vi behöver liksom. Men om vi går hitåt möjligtvis. Det var där vi var. Oops. Men okej, alltså, det här var ju krångligt alltså. Är det någonting här uppe? Alltså vi har inte, hur många fiender har vi just nu? Kan man se det eller? Jag vet inte, här. Nej, det går inte att se riktigt va? Vad var den här saken? Och var den här nere va? Ja, 14. 12 har vi. Det är ju lite till som vi ska ha då alltså, men var har vi fiender då? Frågan är om vi inte ska gå in i templet då kanske. Där borde det finnas lite fiender kan man ju tycka. Ja men precis, om vi går in hit. Ja, det är ingen fiende riktigt, så det är lite dumt, men vi kan snacka med henne i alla fall. Oh, hi dragon boy. You're probably expecting me to say you're my hero. Thanks for saving poor helpless little me. Sorry short stuff. I was only in here because I like the peace and quiet. Anyway, the other fawns wanted me to give you this talisman. Okej, give it then. Då får vi en talisman. Jag vet inte vad det ska vara för någonting. Det är en bronze flute. Okej. Ja, det var väl bra. Men okej, vi kan ta lite mer gems. Return home-portalen är där. Ja, men den ska väl inte gå in i än. Men nej, det var inte några fiender där heller. Ja. Då vet jag inte riktigt vad vi kan hitta mer fiender. För jag... Jag menar, vi har ju dödat alla typ, tror jag, på våran väg. Men det är klart, det är de här stora fienderna, men vi kan inte riktigt döda dem. Så det är lite synd alltså. Åh, här var lite krukor. Ja, lite gems där, varför inte liksom. Oh, man kan nog göra det här faktiskt ändå. Det är dock lite svårt, men man måste ju hålla de här Earthshapersna ifrån honom helt enkelt. Nej, det här går inte, det går inte. Jag får nog kolla upp vad man ska göra här. Okej, så jag kollar upp vad det är man ska göra här och... Ja, man kan göra så här, boom! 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 Och då bara liksom, ja då gör de ingenting. Så det är ju en bra strat. Och ja, det funkar ju liksom så här bara så, easy peasy liksom. Det är ju inte svårt alls egentligen, men... Det gäller ju bara att veta det liksom. Vi kan göra så där, boom, ja. Man hinner ju liksom, nu ska vi se, nu är det farligt här. Nu är det farligt, vart går han nu? Åh, nej, där dog han. Ja, det är klart, det är ju inte jättelätt. Men, nu vet jag hur man ska göra i alla fall. Kom igen nu. Let's go, nej inte du, bort med dig. Vart går han nu, han går hitåt. Bort med dig också, bam. Nu ska vi se, nu är det farligt. Farligt läge, nu kommer han här också. Bort med dig också, boom. Nu ska vi se, nu går han hitåt. Snälla gå höger. Vad gör han nu? Han går tillbaks. What? Han försöker tricka mig alltså, men nej, det kan han inte. Kom igen. Nu måste han ändå gå höger va? Ja, det är han. Nice. Man, do my feet feel better? Would you look after this for me? Oh yeah, då får vi en orb. Trevligt. Come back and meet me here when you've learned how to headbash and we can kick some earth shaper butt together. Headbash. Jag tror inte jag kan det än, så frågan är om jag ens kan göra någonting mer än banan då, alltså ja, det är inte helt säkert alltså. Ja, det är frågan. Men alltså, vänta lite nu. Borde vi inte kunna döda de här fienderna? Om vi typ gör så här. Oj, whoops, Daisy. Om vi bara puttar ner honom i lavan. Då borde han ju dö. Ja, han sjunker. Bye bye. Ja, nu dör han. Okej, nice. Okej, men då kan vi ändå besegra de här fienderna. Sådär, okej. Bra.
Då har vi 14, 14 stycken nu då. Och det betyder ju att vi kan få den här superchargen. Så det blir ju suveränt. Då ska vi se, här har vi den. Ja, det är väl bara att gå, för det finns väl bara ett håll att gå, precis. Då charger vi, let's go. Boom, boom, boom. Oj, kan vi göra så? Nej, det kan vi inte. Oh, vi får inte nudda såna. Ah, då är jag med. Då ska vi se, oj, nu tar vi det lugnt här. Nu kör vi, bam. Okej, så det gäller väl att följa den här pathen typ. Men, ja, vi får ju inte. Oh my god, vad händer? Vad händer? Okej, vi sprängde den, bra. Men, vi måste gå tillbaka nu då, vilket är lite synd. Men, ja, det får vi väl tåla. Men, okej, så det här är ändå. Ja, det verkar som att det kan bli ganska svårt det här faktiskt, men om vi bara har tålamod och ja, liksom, håller oss lugna, så borde det väl, det skulle nog hjälpa. Ja, bra. Frågan är om det inte är bättre att bara följa vägen så här, för då kommer man in rakt här och det är precis vad man vill. Nu går det snabbt här, bam. Ja, vad händer nu? Vi ska in hit, kanske, bam. Ja, bra, vi spränger flera olika saker. Vad händer nu? Oj, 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 nu ska vi se. Ja, nu ska vi in hit, bam. Oh, thank goodness you broke that door down for me. I thought I'd be stuck in here forever. I found this fancy orb in here. Please, take it. Okej, vi tar den. Och då får vi en orb, oh yeah. Nice. Då ska vi se, då kan vi ta lite mer gems. Hur många gems har vi kvar nu egentligen? Vi har, vad blir det, 21 gems kvar tror jag. Nej, 31 gems. Och det borde inte vara så svårt tror jag inte. Men ja, vi ska ju ta den här skillpointen då först och främst. Men ja, innan det kan vi ju ta lite gems tänkte jag säga. Men det här var lite svårt. Nu ska vi se, ska vi göra så här? Bam, ja, bra. Sådär, nu fick vi honom. Okej, alltså frågan är nu vad resten av gemsen är. Det kan jag inte se, för jag har ingen sån där jag vet det, ingen fairy. Nej, trollslända. Men nu kan vi se det, okej, det är åt det hållet. Ja, ja. Men ja, vi kan väl ta och försöka köra den här tre varv-grejen liksom. Det borde inte vara så svårt. Jag tror det bara är att liksom följa vägen här och köra den tre gånger då. Nu failar jag direkt dock. Kom igen, let's go, let's go. Bam, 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 vi kör på som vi ska. Och, ja, oh, wow, wow. Nu så, nu ska vi se. Så, yes, frågan är nu hur man liksom. Ja, det vill bara gå ner här då, så. Och så fortsätter man några varv till här. Så vi kör väl lite timelapse. Sådär, ja, skill point acquired. Ja. Det var faktiskt inte så svårt som man skulle kunna tro, men ja, vi fixar det i alla fall. Nice. Då ska vi se, vad har vi gemsen nu då? Vi har dem åt det hållet. Trevligt. Det verkar vara typ här inne, eller? Nej. Nej, lite mindre. Alltså, vänta, what? Det är ju där jag var typ. Ja, det här är konstigt, men det måste väl typ nästan vara åt detta hållet, känner jag. Oh, yikes, nu tar vi damage, nu tar vi damage. Men alltså åt, vänta, här borta. Oh, vänta, var det inte den här ja, den, ja, precis. Just det, är det, ja, precis. Det är 25 gems kvar. Så vi ska ju in dit då med våran supercharge. Det känns ju roligt. Det här är en väldigt, ja, en ganska liten öppning liksom, så det blir ju intressant. Men det är väl bara att försöka då. Okidoki, nu ska vi se. Nu ska vi hitåt, va? Här in, så, ja, det där, det är ju oof. Ja. Vi måste nog komma typ från något annat håll, tror jag. Kanske typ här. Alltså här är det ändå ganska rakt. Och så kommer han hit. Ja, precis. Det är så vi ska göra. Okej, nu ska vi se då runt här på något sätt. Ja, alltså vad ska man säga om det där? Det funkade ju. ja, nice. Då har vi 100% att banan. Nej, det har vi ju för sig inte. Vi har ju fortfarande en orb kvar. Men jag tror inte vi kan ta den, va? Så. Ja, vi behövde ju den här headbust eller headcharge eller någonting. Jag kommer inte ihåg vad det var riktigt, men det var ju någonting med huvudet i alla fall. Och det har vi ju inte än. Vi kan få ta och snacka med honom en gång till här. Var han där borta då, eller? Jag tror det. Alltså, shit vad vi tar damage av de här, alltså. De var jobbiga. Men tjena. Nej, det vill jag absolut inte. Men eller varför skulle jag vilja göra det? Eller är det så här man ska göra, eller va? Men bro, vi har redan gjort det här. Men vad är Hunter nu då? Okej, så ja, vi kan inte göra det här än. Men Hunter är här. Om vi kollar kartan så ser man ju att, ja, precis här är han någonstans.
Så han är här, men han är osynlig av någon anledning. Så det är lite weird, men ja, vi kan inte göra det i alla fall, för det är så här. Ja, man behövde headbash heter det. Och det har vi inte än, utan det kommer vi få efter vi är klara med den här världen faktiskt. Så ja, nu vet vi det. Men då ska vi sticka tillbaka till Return Home, är väl tanken då. Det borde väl inte vara så svårt, tror jag inte. Utan det vill bara gå upp här, va, så någonting. Så borde vi kunna komma in här. Precis. Nice. Ja, då tror jag vi är klara för detta avsnittet. Men nu kommer väl en cutscene. Fin musik. Yes. Då så, då sticker vi tillbaka till Autumn Plains. Och jag tänker så här, vi kan ju hitta nästa bana. Jag tror, ja, jag har inte kollat upp det vilken det är, men ja, vi borde väl ändå se vilken som är nästa. Jag menar, de brukar komma i ganska bra ordning så här. Det är ju åt detta hållet. Ja, jag kan tänka mig att det är denna Magma Cone. Ja, det borde väl vara den liksom. Jag tror inte det finns något annat att göra här. Man kan väl droppa ner här liksom, men nej, jag tror inte det är så roligt. Utan ja, det är nog denna banan vi ska göra nästa avsnitt då. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!